God morgon hörni, hoppas allt är jättebra. Med mig är det bra. Alltså idag känns det som man har vunnit på lotto, helt ärligt. De senaste 24 timmarna har varit väldigt spännande, får man säga så. Vi håller ju på att importera alfan, vi håller på att importera från Tyskland. Och det verkar vara rätt lätt process alltså. Vi köpte den ner i Tyskland och när vi var i Tyskland så tecknade vi en importförsäkring. Okay. Vi tecknade en försäkring som gäller 30 dagar. Så att då kan vi köra hem bilen och fixa. Och det man ska fixa är att man ska skicka in en sån här ursprungskontroll till Transportstyrelsen. Man skickar typ in papper på så ägarbeviset så att de ser att inte man har snott bilen, att de ser att allt är bra. Så fort Transportstyrelsen har godkänt den liksom kontrollen så kan man boka en besiktning för bilen. Man bokar liksom så här registreringsbesiktning där de kollar igenom att så här bilen håller måtten för så här svenska vägar, den har blinkers, ni fattar, sådana saker. Och sen efter den är godkänd så får man svenska plåtar och det är bara att tuta och köra. Så att så här, en simpel process, eller hur? Det låter inte så svårt. Sen sen hände det. Det här, alltså, mina stressnivåer de senaste 4 dagarna har varit helt sjuka. För efter de här 30 dagarna är slut med importförsäkringen, då kan du inte teckna ny försäkring, okej? Okay? Du kan inte teckna ny försäkring på bilen. Så ser att man är ute och kör och typ är på väg till besiktningen, eller liksom ni fattar. Och så är det någon som typ så här, är full och ute och kör, någon som fyller och kör, eller någon som kollar ner i telefonen och smäller in i bilen. Då är det hej då bilen. Du kommer inte få några pengar för så den är oförsäkrad liksom. Det är bara att gråta och lägga sig i fosterställning, det vet. Och hade man haft ett bilån på bilen, men då hade man varit skuldsatt för livet liksom. Så att ni fattar stressen. Och jag har gått och väntat på Transportstyrelsen ska godkänna den här kontrollen. Alltså det är, så här, det är två papper de ska kolla igenom och se att allting stämmer. Det tar 5 minuter. Men det har tagit nästan 3 veckor. Det har tagit nästan 3 veckor för att godkänna kontrollen. Och alltså, det har varit så jobbigt. Jag har kollat mitt status på ärendet varenda dag. Jag har mejlat. Jag har fått kontakt med Ingmar som är den grinigaste gubben jag någonsin har pratat med. Och bara så här, det har varit så långsamt. Och nästan 3 veckor. Alltså så här, om det tar 3 veckor för dem att godkänna ett papper, hur ska man då hinna lösa allt annat liksom? Så här, köra hem den och besikta. Det makes no sense. Det är typ som så här passköerna. Så här, ingen förväntar sig att det ska ta 2 år att få en passtid liksom. Men så här, helt plötsligt så är det så och det finns inget man kan göra. Det är lite samma vibe det här. Det är bara så här, man är i Transportstyrelsens händer och hoppas på det bästa. Men 24 timmar sedan, de godkände den. Jag blev så glad, jag satt och uppdaterade och tryckte F5 och så godkände de den. Och jag bara yes! Så jag ringer och ska boka besiktning. Men de första 3 ringer säger men vi har ingen tid för nästa månad. Det är liksom 4 veckors väntetid på besiktning. Och jag bara va? Jag bara nej, vad gör man då? Så att jag ringde runt till hela Sverige alltså. Jag ringde nog 50 olika stationer. Jag pratade med så många människor alltså. Men vi fick tag på en tid hos Opus Bilprovning i Högdalen efter ett tips från Team Odifat. De sa att det är dit man ska dra. Och de hade en, jag tror att de hade en tid som hade avbokat. Det var någon som hade avbokat så vi kunde ta deras tid. Alltså, räddningen. Så att vi ska gå bästa bilen nu. Vi ska dra bästa bilen. Jag har tagit med lite olika papper och sånt här. Enda problemet är bara att allt står på italienska. Men det står typ om vikt och mått och sånt. Jag tänker att de kanske vill ha det. Får se ifall det är någonting de ens tittar på. Jag tror de kommer väga bilen själva faktiskt. Let's go. Mot bässen. Jag är så taggad. Det ska bli så nice. Oops! My god, vad jag gjort? Förlåt! Nej! Oh my god. Alltså förlåt, men nerkammat. Post Malone, det är 22 grader ute. Alltså, det här livet känns så konstigt. Känns det skumt att kunna gå till garaget och hämta det här? Det är inte en bil, det är så mycket mer än det, jag vet. Man får det här liksom. Det är så... Om ni någonsin har chans att köpa en nedkabbad bil, köp aldrig en hardtop. Alltså visst, de kanske är lite bättre på bana. Skit i det! Köp en nedkabbad bil, det ska inte ens vara en fråga liksom. Och också om ni har chans att köpa glastak, det är jättenice. Glastak är så bra. Det är big. Hade det på lånemärsen och det var ju så nice. Alltså det var verkligen magiskt. Grå XC70 framför oss. Okej, det var faktiskt upp typ såhär till 80. Så det är helt lugnt. Det är det som är det bästa med den här bilen. Man behöver inte bli av med körkortet. Sen jag tryckte då 40% tutte där. Och det är exakt nog liksom. Man behöver inte mycket mer. Och såhär, vi ligger ändå och kör på liksom såhär 0,8 milen. Alltså 4C. Jag älskar den här bilen. Den är fantastisk. Man har så mycket njutning för
så lite försäkring, eller vi får se vad försäkringskostnaden blir för, men för så lite försäkringskostnad och allt sånt där, det är det härligt. Tror vi är framme. Vi är ute i Högdalen. Det står Opus bilprovning. Ja, för vi ser 150 A-traktorer, då vet vi att vi har kommit rätt alltså. Ja, kolla, vi har kommit rätt. Ja, okej, vi ska skicka ett sms nu alltså. Med vårt regnummer. Ja, det är lite svårt. Vi har inget. Ja, ja. Okej. Alltså, jag har det så nice. Jag sitter bara här och väntar på en besiktning. Sitter och kvar. Det är så nice. Så här. Ja, får ta den tid det tar liksom. Jag känner verkligen hur mycket mindre stressad man är med 4C'n. Alltså så här, man har inget behov av att ligga och liksom pressa vägar, för man vill inte komma fram. Man vill ligga och chilla och njuta liksom. Det är så soft, det är så konstigt. Jätteskum känsla faktiskt. Jag gillar det, det är så nice. Okej, väntar på en tur nu då. Sitter i solen och väntar alltså. De håller på att kolla igenom den, köra igenom allting. Han var ute och provkörde den och sa det. Han bara, den låter mycket. Han bara, den, vad heter det, rumble. Det är mycket, mycket buller, sa han. Han bara, det är mycket buller. Och alltså, jag är så nojig med avgasröret. För det är, alltså, det är en fyrcylinders 1750 liters motor. Som, alltså, den låter satan. Den låter satan, den här bilen. Han har letat efter liksom så här, han har letat efter katalysator jättelänge. Han har letat efter sportavgassystemet. Jag bara, alltså, det är ett original sportavgassystem från Alfa. Så att det är, den är från fabriken, liksom, den original. Men den låter, alltså, det låter helt brutalt. Så att vi får se. Ni får hålla tummarna för mig. Alltså, man fick inte filma där inne, så att jag sitter utanför och chillar. Njuter av solen, det är så nice. Nice. Vi är godkända. Vi är igenom alltså. Åh, vad det här känns bra. Alltså sån stress som bara släppte från mina axlar precis. Vi är godkända på allt. Och det enda som behövs göras nu, teckna försäkring, ställa på bilen och sen vänta på reggplåtar. Det ska ta 3 dagar att vänta på reggplåtar. Jag vet inte, jag tänker att vi har ju ett regnummer på bilen. Vi fick ett bra regnummer också, jag såg det precis. GBD, alltså, inte så farligt. Det hade ju kunnat vara ett hemskt regnummer, typ så här, hej. Alltså det hade varit asjobbigt eller så här, tja. Så att vi fick ett skönt regnummer. Alltså verkligen så här, bara ett vanligt fult regnummer liksom. Inga konstigheter. Jag ska ta och ringa försäkringsbolag och så ska vi ta och teckna försäkring. Och sen, nu är den svenska alltså, vad kom. Jag kommer sakna tyska plåtar. Jag kommer sakna att åka runt så här tysk bil. Det är en nice känsla. Det är en nice känsla. Redo att åka. Wow. Bilen är officiellt svensk nu alltså. Och den är påställd och är fullförsäkrad. Och wow, det var billigt alltså. Vi ligger jättebra till. Det känns så nice. Jag är så, så tacksam. Nej, men vi är godkända. Bilen är svensk, allting gick jättebra. Det kostade 2400 för att göra den här registreringsbesiktningen. Och det är väl liksom det kostar att importera. Och sen så kostade själva vanliga besiktningen efteråt 800. Så att vi landade på 3050 eller någonting. Och utöver det vi mer betalat är väl soppa ner hem från Tyskland. Samt en ursprungskontroll på typ så här 1000 spänn. Så att så här, allt som allt faktiska avgifter för att importera. Det landar väl på typ så här 4 000-5 000. Så det är det kostar att importera en bil. Och det är inte krångligt i praktiken. Men man märker att det blir lite krångligare när Transportstyrelsen ska kopplas in. Och man ska vänta på tider och allt sånt där. Så då blir det helt plötsligt lite krångligt. Men förutom det så är det väldigt enkelt liksom. Då är det väldigt, väldigt lätt. Så att nu är bilen fixad, allting är redo. Vi behöver bara vänta på plåtar. Men jag ska snacka med Kalle och Felix om det. Jag är skithungrig så att jag är på väg till dem just nu. Så får vi kolla vad de säger med plåtar. För de har importerat en del bilar för, så de har lite koll på det. Klockan är 4 nu förresten. Jag var här 12:40 så att man har varit en lång dag. Det har tagit lång tid, men de var jättesnälla. Opus här i Högdalen, jag kommer gå hit igen. Jag kommer bässa alla mina bilar här. De är assköna. Alltså jättebra, jättebra gäng verkligen. Men nu rullar vi vidare. Let's go, all lights! Fy fan, en enkel svensk nu alltså. Ja. Alltså vet du... Nysvensk. Du har varit på Migrationsverket för bilar. exakt. Och löst det där. Fan Felix, om man lägger en beställning nu, kan man få den direkt levererad eller? Det är snabb frakt är det. Är det jävla 20 sekunders frakt alltså? Ja, den är riktigt snabb. Fan det är bra. Ja. Fan, Sverige är snabbaste frakt det här då. Ska vi packa det också? Jävlar, nu är det bara... Och ju tejp och grejer. Jag passar på att göra det. Jag köper lite nya
testa lite nya produkter, köpa lite nya dukar och sånt till Alfan. Måste ändå fira att den blivit svensk, ni vet liksom. Så att, ja men det är tacksam att ha er så nära. Alltså. Ni har ju protax.se som är... Exakt, vi säljer bilvård. Ni säljer bilvård alltså? Bilvård och lite bilprylar och sånt där. Så att det är hit man kommer när man ska... Ja, man har köpt en 4C, ska fixa till den. Exakt. En exoduk alltså. Mm. Fan vad schysst, det uppskattas. Ja. Nice, ja, men jag tror det kommer bli... Fan, det är bra kit ju. Du hade resten av grejerna, du har avfettningarna och det. Exakt, jag köpte en sån här rosa rackare, heter den Degreaser. Mm. Är den ni körde på sommaren ja. I alla fall? Ja, den är king. På väg hem nu och bilen är svensk. Jag har faktiskt väntat med att göra det, men allting i bilen står ju på tyska. Alltså allting. Så jag tänker att vi ska byta språk alltså. Vi måste ändå göra det nu när, ja, men ni vet, när bilen är svensk och allting. Nu fick vi första parkett här till en broöppning. Jag vet inte, ska man... Ska vi kolla sätt? Oh my god. Sommergeschwindigkeit. Befeirer airbag. Okej, det är passagerar airbag måste det vara. Service. Dungen sprache. Nej, men det måste vara språk ju. Ja. Okej. Okay. Auto close. Jaha. Datum. Ursight in stylen. Alltså det här är... Oh my god. Jag vill inte vara den, men jag vågar inte riktigt göra det. Vi är en broöppning här, så jag tänkte för hela bilen bara skrika på mig på tyska, ni vet. Så att vi gör nog det lite senare, alltså lite i broöppning. Okej, okay, språkdags då. Det är tyska nu. Vi har engelska och italienska. Massa olika att välja på här. Det jag vill göra, jag vill att vi ska köra engelska nu, bara så att jag lär mig den. Så jag ska köra engelska någon dag. Och sen så ska vi byta över till... Åh, nu är det engelska. Och sen så tänker jag att vi ska byta över till italienska. Alltså jag menar vad annars, låt oss värliga. Framme i Skövde nu. Ändå sjukt jag typ så här kan navigera och hitta runt här. Då. Jag har varit där lite typ 2-3 gånger. Asmysig stad alltså, väldigt mysig stad, men man lär sig den snabbt. Den är väldigt väldigt logisk liksom. Okej, jag rullar in mot garnisonen nu alltså. Ska vi bara hitta en parkering och sen leta upp Gabby. Hur känns det? Ja, du ser väl hur det känns. Vad gullig, du är så grym, Gabby. Du är fan det bäst. Ja, jag imponerad. Har gjort ditt bästa. Du har verkligen gjort ditt bästa. En present till dig i bakluckan? Nej. Gör det? Alltså en liten, det är inte så att hela bakluckan är fylld med present. Nej, det var en liten... din bakluckan är inte jättestor. Men den är bara average, det jag ser. Gabby, du har valt din låt du vill spela. Ja, det är September. Cry for you. Är det här vi lyssnar på när du rullar ut från lumpen sista gången? Ja, det här lyssnade jag på studenten också. Udoträngen! Vad gullig du är. Du är så glad. Du förtjänar det verkligen, Gabby. Du förtjänar det alltså. Alltså det är sämst stabila det var de fick parkera. Ingen servo, det är skitört att se att det pissar. Min pappa är snabbare än dig. Hallå, så kan du säga. Kom igen nu, släpp upp. Hallå, okej, jag är klar, jag är klar. Jag vill inte skicka till Tyskland, får du tänka miljömässigt så. Ja. Skicka den här apparaten för att wow. Skicka till Tyskland. Ja. Det är ju väldigt vansinnigt. Vad sa de då? Ja, då sa han, vi tar den till någon närmaste servicepunkt då. Typ. Alltså, kolla fjädringen på den här då. Oh my god. Oj, det är när man såg att du vinkade. Allt bra eller? Va? Helt bra? Ja. Fan vad nice. Jävla fet bil eller? Tack, vad gulligt av dig. Fan vad snabb du var på den där biken, ni flög fram ju. Ja, jag sparkar fan allt jag kunde. Fan vad grym du är, vad heter du? Wilmer, skittrött att träffas här. Alltså. Fan har du så bra, så ta hand om dig. Tja. Gullig. Okej, upp till hotellet nu och kolla för en nice. Rum 616, alltså, let's go.
Känns som så här Finlandsfärg när man går här, du vet. Lite så, fast större korridor. Inte lika guppigt heller. Inte lika många. Åh, mysigt. Ändå nice. Alltså, skilsmässosängar. Det är gött, det är gött. What the fuck? Vad har hänt här? Va? Är det här rätt rum? What the fuck? Nej, någon har ju varit här. Det är ju fan Piccadilly och skit här. What the fuck? What the fuck? Det här är någons rum. Oj, vad konstigt. De måste ha fuckat upp i hotellet där nere. Det här är ju, det är ju mat vi, eller? Jag vet inte. Oj. Det är handdukar och sånt för guld. Vi är nere i receptionen. De skulle gå och kolla och se vad som har hänt. Jag vet inte, alltså, jag har aldrig varit med om det här på ett hotell förut. Det är jättekonstigt. För det var så här, det var inga personliga saker. Det var bara så här, rester av en Piccadilly, en obäddad säng och en handduk på golvet. Vad kan ha hänt då? Antingen så bor det någon där. Antingen så bor det någon där. Eller så har... De är inte städat. Eller ett rum då? Ja, 642. Mm-hmm. Vi fick ett nytt alltså. Åh, mysigt det. Nice. Kan vi? Hallå, är det någon där inne eller? Hallå? Knackar 3 gånger på polis, 2 gånger på hämta jacka, 5 gånger på puss. Vad händer annars? Hur får du plats där inne? Vad händer om man knackar 2 gånger då? Hallå, vem är det här? Det är Morris. Och välkommen in. Oh, tack. Tänk om vi fastnar. Du måste ju typ sitta på rum om det ska få plats. Tänk om man ringer ner i receptionen. Bara, tjena, det är rum 662 här. Jag sitter fast i garderoben. Så kommer såhär brandvän och ska ta ut den liksom. Så två stycken människor som sitter. Så såhär barn som har fastnat i gungor. Åh, oh, skönt, nice. Okej. Hejdå. Samma tid nästa vecka, eller? Jag är hungrig, hallå. Ska vi gå och käka? Okej, det här är vad vi kallar Beach 2022 alltså. Jag har aldrig sett något flottigare alltså. Oh, wow. Matkoman efter det här alltså. Alltså det kanske ser asmysigt ut här med värsta vattnet och allt. Det är så kallt! Oh my god, det ser helt deprimerad ut! Ja, men vill du öppna din present? Ja. Vad tror du att det är? Jag tror att det är ett smycke, såklart. Ett smycke? Jag tror det är ett halsband. Det är ett armband faktiskt. Är det ett armband? Det är ett armband. För du pratade om att du har ditt armband som du fick av den här munken, eller hur det var? Mm. Så jag köpte ett... Jag vet inte, jag tycker det är jättegodigt. Jag ser ett litet fyrkläder. Kan man vända på den? Du skickade en sån emoji häromdagen. Ja, men jag håller på med mina fyrkläder, du vet. Det är min grej. Så jag tänkte att du får lite tur. Det kan vara nice. Det är nästan som alfa. Exakt, som alfa. Min fyrkläder är överallt liksom. Det är deras grej. Tack så mycket. Jag är glad. Ja. Det är bara att du fryser skiten. Jag fryser så mycket också. Det är sovdags nu alltså. Men vi ses sen när vi får hem plåtarna till bilen. Det kommer bli så nice. Sätta på plåtarna, sen är den officiellt klar. Vi ska byta till italiensk också. Sen är vi hemma. Tillbaks i Stockholm och kommer hem till det här alltså. Och vi har fått hem plåtarna till Anton på posten. Det här är typ sista steget alltså i... Ja, sista steget är att den ska bli svensk. Smockar på de här rackarna. Ja, vad nice. Gud vad grymt det här känns. Den är svensk nu alltså. Den är svensk. Det är premiärtur alltså med bilen som svensk. Känns väldigt konstigt men nice. Gabby, vi är på väg till hemlig destination alltså. Nej, inte så hemlig. Gabby, vi ska till, vad heter det? Adelsö. Adelsö. Det är något ställe. Så man åker typ längs med hela Ekerö och sen så ska vi åka lite färja. Åh, mysigt alltså. Ja. Och ni är redo, vi är redo. Nice. Vi är mitt ute i, ja, ingenstans alltså. Men det är värsta kön här framme, det är... Okej, det är färgdags alltså. Jag älskar färja, men jag har inte åkt färja för såhär 5 år sedan så. Gud vad mysigt. Åh, vad låga vi är. Wow. Kolla vad nice.
vad gullig den där bilen är. Det ser jätteskumt att se med svenska plåta då. Åh, det skvätter på mig. Det är vår tur. Let's go. Det var mysigt. Det är på Adelsö. Alltså. Sommarställe, jag vet inte. Ligger utanför... Men vi har kört en halvtimme kanske från Stockholm. Så att det är en bit ut. Men så här, det känns som om typ, jag har åkt 5 timmar. Alltså det här var big recommend om ni bor i Stockholm eller området och åka hit. Ska ta en vänster för efter grabbi. Vi får se vart vi är på väg. Jag har ingen aning på ett väg. Är vi framme? Jag tror det. Okej. Okay. Kan jag hjälpa mig backe parkera in här bara? Okej, okay, så man kan ju ha det framme. Får se på... Jag ska erkänna en sak. När du var på toaletten så snodde jag 2-3 räkor från dig. Nej. Har du tjuvsmakat räkor? Mm. Alltså, något att göra. Jämför man med Värmskogs café så var det inte lika bra. Men du är ju bajs, du kommer ju från Värmskog. Mm. Jag fick ett stenskott i halsen, du är fan asvård. Fick du stenskott? Vad fick jag göra med dig? Nej, förlåt, det är sant. Är det okej? Okay? Ja, det är bra. På halsen? Alltså, typ, det var ett gupp i början. Jag fick fjärilar i magen. Ja, jag vet, det var skit. Det var skitroligt den där guppen, jag kände också det. Ja. Ska du ställa dig där nere? Ja, vi är en broder så här alltså. Ja, ja. Ha det bra. Alltså det här är sommarlife. Nedkabbat och... Oh, fan vad mysigt. Är du redo med... kopplat in en GoPro här alltså? Jajamän. Nice. Ändå schysst att ha en... någon sån någon GoPro-filmare. Du borde typ få lön för det här alltså. Det är lite jobbigt, för det är ändå en bit tillbaks. Och den är ju, alltså den väger ju ändå lite. Ja, den väger en del, den sticker rakt ut. Så när man kör länge så kommer det bli jobbigt här på, i nacken tror jag. Din högra nacke kommer vara så stark när vi är framme. Min högra nacke? Din högra nacke kommer vara mega stark. Min främre och bakre nacke också. Ja, det kommer vara spaghetti alltså. Ja. Och så jävla bilar som åker upp på färjan här. Alltså. Hur är nacken efter 4 meter? Alltså det är tungt, jag känner att min nacke bara... Nej. Kommer du gå runt så här resten av sommaren eller? Ja, min nacke kommer fastna så också. Fan, det är värsta kön. Vad mysigt med färja. Alltså jag är helt såld och det var gratis också. Det är det bästa. Yeah. Jag tror helt ärligt, hade jag bott på typ så här, så här. Mm. Jag tror jag hade börjat hata färjan. Fattar att du så här stressar hemifrån för att komma så här precis i tid och sen så är det jättelång kö. Och det är så lång kö att du inte får plats på båten. Åh, så du får vänta tills den åker hit och sen åker tillbaka. Oh. Och så är det fredag och du vill bara hem och du ska kolla på Let's Dance eller någonting. Alltså, jag hade ju börjat gråta. Ja, inte lätt. Jag körde knäckstrut alltså. Vi körde någon... Ja, det är det. Sen ändå nice ut alltså. Lemon crisp glassbåt. Alltså jag älskar glassbåt. Mm-hmm. Det här var någon sån här lemon crisp någonting. Aldrig smakat. Så jag tänkte, varför inte? Live on the wild side alltså. Mm. Den såg nice ut. Alltså då är vi hemma. Wow, fett mys idag. Det där var riktigt soft alltså. Adelsö, jättetrevligt. Jag gillade allting med Adelsö, det var riktigt soft. Jag är också jätteglad. Alltså så här, bra premiärtur när bilen är svensk liksom. Nu är det en Achtung Ein Deutschland no more liksom. Känns bra att den är på hemmamark, den är trygg, den är svensk. Känns as nice alltså. Hörrni, världens tack för att ni kollat så här långt. Jag uppskattar jättemycket, ha en jättefin dag. Ta hand om er och vi syns med mer Alfa-video sen alltså. Tja.